11 ekipage samlade bakom bilen. De kommer här ur svängen och de har nu cirka 100 meter kvar till start. Där bilen släppt fältet i V5-avslutningen invändigt. Nummer 1 har på oss Rockland som håller ledningen utifrån Laddas 7 Leader Tom. 7 Leader Tom upp på utsidan. Nummer 1 har på oss Rockland som tredje följer 2 Habergs Gidde. Nummer 1 har på oss Rockland håller ledningen. 7 Leader Tom ner i rygg på ledaren där bakom följer 2 Habergs Gidde som tredje. Framåt via spåren nu först i andra spåren bit ner i kön kommer 4 Boman samtidigt som ledande 1 Harpos Rockland kommer för passering 500 meter halvarvet på 13,3. Leder med 7 Leader Tom i rygg, tredje invändigt 2 Habergs Gidde via tredje spår avancerar nu nummer 6 Express Step som tar positionen först i andra spår med 2 varv kvar där bakom andra utvändigt för 4 Boman tredje. Utvändigt 3 Salgado Trans R. Som fjärdes på innerspår följer 9 Once in a While. Vi har i fjärde utvändigt 10 Orcas Back. Där bakom i femte utvändigt nummer 11 Lord Photo. Sedan följer nummer 12 Pacific Joy och allra sist i fältet 8 Melby Turbo. Varvet på 1 tar på Rockland efter 18,4. Tack i tredje spår kommer nu från 11 Lord Photo som kommer att ta positionen först i andra spår med mindre än 1500 meter kvar. Ger andra utvändigt till 6 Express Step i rygg på ledaren följer 7 Leader Tom. Då har vi tredje utvändigt för nummer 4 Boman. Följd i fjärde utvändigt av nummer 3 Salgado Transer. Strax upp till passering för 1500 meter. Nummer 1 Harpos Rockland får bestämma tempot där framme. Passerar 1500 på 19,1. Strax bara slutrundan kvar. 1 Harpos Rockland leder på utsidan 11. Lord Photo. Attack från kön kommer i tredje spår nu från nummer 12. Pacific Joy har med sig i spåren 10 Orcas Back. Det är långt fram till ledaren är Harpos Rockland som strax går ut på den sista bortre. Leder med 11 Lord Photo utvändigt i rygg på ledaren 7 Leader Tom. Andra utvändigt 6 Express Step. Fortsatt i tredje spår 12 Pacific Joy. Ute bakom nu som 2 i tredje spår nummer 4 Boman. Här passerar vi 2000 meter som går på 18,0. Med nummer 1 Harpos Rockland i ledningen som strax går in i slutsvängen på utsidan 11 Lord Photo i tredje spår 12 Pacific Joy där bakom i spåren 4 Boman och 10 Orcas Back. I rygg på ledaren 7 Leader Tom. Nummer 1 Harpos Rockland har längden till de övriga med drygt 300 meter kvar av V5-avslutningen i vida spår. Attackerar nu nummer 4 Boman. Långt från kön också 8 Melby Turbo vidas på men det är långt fram till 1 Harpos Rockland som har mindre än 200 meter kvar. 4 Boman kommer mitt i banan luckan också för 7 Leader Tom som avgör. Leader Tom har fått luckan och går mot en säker seger här för Olof Thorsson mot mål nummer 7 Leader Tom. Diskvalificerad nummer 1 har på Rockland. Resultat lopp 8, V55, V31.
Här segrade nummer 7 Leader Tom och Olof Thorsson. 2 blev 4 Boman Kim Eriksson. 3 blev nummer 2 Habergs Jidde André Eklund. Ordningsföljd 7-4-2. Segrande Leader Tom är uppfödd av Ulf Wejersten i Östersund. Ägd av Thorsson, Olof Thorsson och Byggmagasinet AB. Tränad och körd av Olof Thorsson. Vi hälsar hela kretsen kring Leader Tom. Välkomna fram för prisutdelning i vinnarcirkeln. Varsågoda. Ja, det var roligt. Ja, det var det. Jag körde ett bra lopp. Ja, nu kom jag ju ner. Var det väldigt viktigt att han skulle gå på innerspår? Ja, han går ju bäst där, helt klart. Så är det bara. Vad menar du med att han går bäst där? Känner han sig lite bättre än de andra då? Fråga Sören. Jag hörde han hade ju någon utläggning där han hade sina lappar hemma. Gå hem och titta på dem får du se. Det hade varit kul att åka hem till Sören då. Ja, du får ta med mig. Då åker vi dit. Ja. När kände du att du skulle spela till vinst? Ja, bara Stefan skulle hålla så trodde jag ju att han skulle vara med. Och efter en fantastisk vår för ditt stall så har det varit lite down eller ni har inte vunnit lika mycket lopp? Nej, så är det i den här branschen. Var det som har krånglat med Lidlidom eller har du krånglat eller har det bara varit oflytt? Ja, mestare så har det varit oflytt. Jag har ju klantat till det någon gång där i Bertmarks minne där och skulle hitta på någonting bakom bilen där som var helt. Men det är sånt som man får äta upp ibland. Gör man fortfarande liksom nybörjarmisstag trots att du har kört så länge? Ja, jag fick böter för illa ledd volt i måndag så det hände mycket. Även solen har sina fläckar. Den har mycket fläckar. Värmde den här segern lite extra? Den värmde väldigt mycket. Det är alltid skönt när det har häxat länge och de behöver poäng och grejer så måste de ju ha det. Så då känns det ju väldigt skönt att det blir så här. Vart ser vi Lidl Tom framöver? Det får Peter där hemma bestämma misstänker jag. Han brukar bestämma det mesta just när det gäller alltså, när jag försöker starta för ofta. Då det är stopp. Ni verkar vara ett sammansvetsat team i Olof Thorsson AB. Ja, jag har jobbat ihop i 23 år nu, så det är ju rätt länge. Bjuder du din anställda på tårta imorgon då? Nej, men jag hoppas ju att grannen kommer ner med lite tårta, en av delägarna. Det hoppas jag verkligen. Kommer grannen ner på en vit tårta? Vem är grannen? Det är du. Bakar du tårta till Olof imorgon? Ja, jag får nog låna det. Jag får nog låna det imorgon, ja. Jag lovar. Han är en riktig gottegris. Är Olof en gottegris? Ja, det är han. Väldigt. Lite kräsen, men han är en gottegris. Hur är det här att äga travest? Jätteroligt. Mycket roligt. Särskilt idag. Är det ditt stora intresse eller din mans stora intresse? Det är mitt. Det är ditt. Bådas kan man säga. Och hur kom ni i kontakt med Olof Thorsson första gången? Vi bor granne med honom. Så att han lurar på oss denna hästen. Han är bra på det. Ja, han är jättebra på att luras på. Stort grattis. Tack så mycket. Olof Thorsson är ju en väldigt duktig kusk och tränare. Han tränar Leader Tom som vinner Skalmans lopp. Segreflering, lopp 8, V55, V3, Skalmanloppet. Där kommer Leader Tom, tränad och körd av Olof Thorsson.